Välkomna fantastiska frihetskrigare och välkomna tillbaka till min lilla hörna. Idag ska vi prata om det här avtalet som ska skrivas på måndag. Eller ska det? Det dyker upp nya uppgifter hela tiden kring det här avtalet med WHO och alla medlemsländer som skulle innebära att WHO har fullkomligt mandat att bestämma över alla former av pandemier och hur det ska hanteras helt enkelt. Jag har sett många videor och läst många dokument kring detta och jag tänker att vi tittar på det tillsammans. För att många av dessa videor och texter har inte några källor, så jag har själv varit en hel del på jakt efter det för att ta reda på var allt det här kommer ifrån. Det finns en hel del datum som slängs runt på sociala medier och jag gillar att ha underlag på allting som jag läser och tar del av. Och är det så att det är någonting som ska skrivas under på måndag vill jag definitivt veta om det så att jag kan ringa regeringskansliet och så vidare och så vidare. Den här morgonen, för bara någon timme sedan så hade Ulf Bejestrand en live där han ringde regeringskansliet och socialdepartementet och letade efter människor som är ansvariga för att svara på de här frågorna. Och man kan säga att det blev bara mer förvirrande. Så låt oss packa ihop det här så att vi vet vad det är som pågår och vad vi kan göra. Som vanligt i mina videor så är det alltid någon form av lösningsdiskussion i slutet på videon. För det är viktigt att vi känner till vad det är som pågår omkring oss och över våra huvuden. Men det är också väldigt viktigt att veta vad man själv kan göra och hur vi tillsammans kan ta kontrollen över allting som händer som handlar om oss, så att inte myndigheter och politiker går och tror att de bestämmer alltihop. Okej, så låt oss titta på detta. Det hela började med en artikel på Epoch Times för min del. Personligen tar jag inte några order från Klaus Clown eller någon av de här idioterna som anser att de har fullkomlig rätt att tvångsvaccinera eller låsa in människor i läger eller pressa andra människor till att ta del av någon del av denna cirkus. Så därför är det viktigt att vi tillsammans engagerar oss och ser vad vi kan göra. När jag började läsa detta så kändes det minsann som att vi verkligen behöver agera i verkliga livet. Gå ut på gatorna och mejla och ringa människor som ansvarar för detta och verkligen ta reda på vem som ansvarar, för att alla som har ringt myndigheter och försöker ta reda på sådana här saker vet att man blir skickad mellan 100 olika människor och alla avsäger sig ansvar. Alla säger att det är någon annans bord, det är någon annan som har ansvar och det slår aldrig fel. Varenda gång är det så. Så för min del började med den här artikeln. Den här artikeln handlar om USA, men det handlar lika mycket om alla medlemsländer, så att de fokuserar givetvis på USA för att de är intresserade av vad som kommer hända där. Men alla 194 medlemsländer, eller är det 196, det är lite oklart. Du kan kika på det. Hela den här diskussionen rör sig kring någonting som heter nollutkastet, Zero Draft. Det är en pdf som vi också ska titta på. Och det här nollutkastet pratar om ett avtal, ett pandemiskt avtal som publicerades 1 februari och nu ska diskuteras av alla de här 194 WHO-medlemsländerna. Missförståndet som kan ha skett här, jag säger inte att det är en missförstånd för att jag själv håller på att reda ut i detta hela dagarna nu tills jag vet exakt vad som pågår. Det är att datumet 27 februari har dykt upp. Missförståndet verkar vara i att det här avtalet kommer att skrivas på och börja gälla 27 februari. Det är alltså någonting som socialdepartementet och regeringskansliet säger inte stämmer, utan de säger att den 27 februari, alltså om ett par dagar bara, det är fredag när jag spelar in det här och på måndag säger man att det här ska börja gälla. Men det de säger på regeringskansliet och socialdepartementet är alltså att mötena börjar 27 februari och håller på under den veckan. Så det är alltså inte själva avtalet som kommer att börja gälla då, utan de säger att det här är någonting som
skrivs på och kommer att börja gälla, och hela det här projektet är avslutat 24 maj 2024. Jag har för mig att det var 24 maj, men det är i alla fall maj 2024 som de säger att det här är någonting, det kommer vara många möten kring detta och det är då det är fullt beslutat. Så scrollar man ner här så kan man se att diskussionerna gäller alltså att alla 194 länder ska träffas 27 februari för att arbeta ut de här olika villkoren. Och sedan kommer detta att undertecknas. Det här utkastet handlar om att medlemsländerna ska bestämma tillsammans hur den här pandemin ska hanteras för att WHO sedan ska agera som ett paraply eller som en auktoritet i att ge alla rekommendationer och kanske till och med fullkomlig auktoritet för att se till att alla de här sakerna införs. Så när de förklarar en pandemi nästa gång och alla medlemsländer har skrivit på det här avtalet, vad de nu kommer överens om, så har WHO alltså rätt att gå in där och säga att nu gäller alla de här sakerna som vi har kommit överens om. Och bara det är skrämmande. Och det står här att skrivet under parollen världen tillsammans rättvist så ger nollutkastet WHO makten att förklara och hantera en global pandeminödsituation. När en hälsokris förklaras skulle alla undertecknare, inklusive USA då, för att de här berättar från sitt perspektiv, helt och hållet lämna in sina rättigheter och sig själva under WHOs auktoritet. Allt vad gäller behandlingar, regeringsförordningar, lockdowns, vaccintvång, globala försörjningskedjor och övervakning och så vidare. Så allting som de kommer överens om under det här mötet nästa vecka är det som kommer att gälla sedan, och WHO kommer trycka på en knapp och då är det som alla ska rätta sig efter. Det här är alltså inte någonting som sätts igång nu på måndag, så som jag har förstått det. Och så som regeringskansliet också själva har sagt. Den här artikeln pratar om att man vill se en centraliserad vaccin- och medicinbaserad respons. Alltså, det är en väldigt restriktiv respons när det gäller att kontrollera befolkningar, säger David Bell, en folkhälsovetare och tidigare WHO-anställd. Han har specialiserat sig på epidemisk politik. Han säger detta till tidningen Direkt, Epoch Times. De får bestämma vad som är en hälsokris och de inför en övervakningsmekanism som kommer att säkerställa att det finns potentiella kriser att deklarera. Det här pandemifördraget är en del av en 2-årig insats som det är WHO givetvis som har tagit initiativ för det här, för att skapa nya globala pandemiregler. Och det här gör man för att de anser att den här pandemin som har varit har skötts så himla dåligt. Och att alla länder stod som handfallna och visste inte vad de skulle göra, och därför har de tagit initiativ till att skapa det här mötet för att alla ska samarbeta och göra exakt samma sak under WHOs auktoritet. Francis Boyle, som är professor i internationell rätt vid University of Illinois College of Law, han säger till Epoch Times att om antingen en eller båda av dessa går igenom så kommer Tedros eller hans efterträdare att kunna utfärda order som kommer att gå hela vägen ner till din primärvårdsläkare. Och de har pratat med en läkare som har tagit del av vad det här skulle innebära för henne i hennes jobb. Och läkaren Meryl Nass säger att om dessa regler går igenom som de är utformade nu, kommer jag som läkare att få veta vad jag får ge en patient och vad jag är förbjuden att ge en patient. Det vill säga exakt det som egentligen har hänt i USA och många andra länder under pandemin. De fick alltså inte ge någon Ivermectin, utan de gav människor Remdesivir. Läkarna blir beordrade vad de får ge och vad de inte får ge, och så tar man bort vissa saker. Så en läkare blir helt och hållet utan någon sorts beslutsrätt kring sina patienter. I den här Zero Draft, det här nollutkastet som de ska prata om nästa vecka på WHO och medlemsländerna, så pratar de om rättvis behandling, att alla ska ha rätt till rättvis behandling. Vad det innebär är ju givetvis att alla i världen ska bli vaccinerade, oavsett om du behöver det eller inte, om du är immun eller inte, och så vidare och så vidare. Så det de kallar rättvisa är egentligen ett tvång. Det är att alla ska ha rätt till detta och detta, förutom rätten att säga nej ifall detta går igenom.
Och när det gäller medicinsk behandling så skulle fördraget kräva att medlemsländerna övervakar och reglerar undermåliga och förfalskade pandemirelaterade produkter. Baserat på tidigare WHO och Biden-administrationspolicy skulle detta troligtvis inkludera att tvinga befolkningar att ta nyligen utvecklade vacciner, alltså nödgodkända vacciner, precis som vi har sett hittills. Det är bara att det blir mer tvång. Det blir inte bara en press utan det blir tvång. Samtidigt som man förhindrar läkare att ordinera olika behandlingar som inte har med vaccin att göra, eller olika mediciner. Så vad det här nollutkastet innebär är också att man kringgår regeringen och senaten, man kringgår allting annat, för att om medlemsländerna skriver på detta, då innebär det att WHO har full mandat att genomföra de här sakerna, för då finns det ingen röstning kvar att göra. Det finns ingenting som man tar beslut om längre, utan beslutet är här uppe och alla andra är här nere. Så de beskriver här att för USA så skulle det här innebära att man kringgår senaten och konstitutionen helt och hållet. För någonting som är grundlagsskyddat, alltså som vi har våra mänskliga rättigheter och grundlagsskyddade rättigheter, så tycker jag att det har varit extremt mycket prat om att skydda våra grundlagar och skydda våra mänskliga rättigheter de senaste 3 åren. Är det inte märkligt att vi pratar om någonting som är så grundläggande och så självklart? Men ändå så kommer det poppar upp hela tiden, det dyker upp hela tiden och vi pratar om det som om det är naturligt att vi ska behöva försvara våra grundläggande rättigheter. Det är inte normalt och det är inte naturligt, det är ingenting vi ska ens prata om. Men vi tvingas till de här situationerna där det här hela tiden är på tapeten som om det är någonting som ska diskuteras ens. Fundera på det lite. WHO:s avtal uppmanar medlemsstaten att genomföra någonting som heter One Health Surveillance. One Health är ett koncept som redan finns hos FN och CDC, Världsbanken och andra globala organisationer. Vad One Health betyder från början är att det är ett sätt att se människors och djurs hälsa som sammanlänkade. Så att man kunde förbättra människors hälsa genom att agera bredare, vad Bell säger till Epoch Times. Och så allmän hälsa kan anses inkludera klimat, rasism, fiske och koldioxidutsläpp. Alla sådana här saker kan anses vara en hälsomässig fråga eftersom man nu tänker bredare för människor och djur. Och därför kan vad som helst kan bli en hälsokris om WHO säger det. Så vad One Health Surveillance innebär är inte fastställt. Detta är en av de här sakerna som de ska diskutera under nästa vecka. För att vi kommer titta på de officiella dokumenten. Där kommer du se vad de ska diskutera kring. Så att det finns vissa förifyllda ord och begrepp. Och så är de inte ifyllda i vad det betyder eller vad det innebär. Och det är någonting som medlemsländerna tillsammans med WHO då ska sitta och diskutera och komma fram till, är det tänkt, under ett antal möten. Vad det innebär också att i september 2022 så har Världsbanken godkänt en fond som heter Financial Intermediary Fund för att finansiera någonting som heter One Health Surveillance. Så att när medlemsländerna är överens och har skrivit på vad One Health Surveillance betyder, så måste de alltså investera i det. Så varje land kommer att behöva investera i den här One Health Surveillance. I den här One Health Surveillance innebär det också vad den officiella storyn ska vara kring pandemin. Om man ska avlyssna människor och på vilket sätt, hur man räknar på vaccinerade, ovaccinerade och så vidare. Desinformation, missinformation, alla sådana här saker ingår i detta. Så när pandemin började så hade man en officiell story, men där hade varje land suveränitet och kunde bestämma själva hur man skulle hantera det här, och rekommendationer kom från WHO men inte några bestämmelser. Så den officiella bestämmelsen eller berättelsen, story-narrativet kring WHO-pandemin var att man skulle stänga ner skolor och arbete och alla skulle maskera sig och ha munblöja och allt sånt här för att stoppa spridningen av det här viruset. Men så samlade sig en massa läkare som såg att det inte fungerade och att det här inte alls var effektivt.
Och dessa läkare blev till slut mer än 900 000 läkare, epidemiologer och folkhälsovetare. De undertecknade på att det här inte hade fungerat. Vad de här personerna sa till Ulf Bejestrand i morse när han ringde och pratade med dem, så var det i princip att den här samordnaren för WHO, hon som har ansvar för detta, om hon nu var på Socialdepartementet eller riksdagskansliet, kommer jag inte ihåg. Se gärna den videon. Men hon säger att det här bara är någonting som man ska komma överens om för att prata om ifall det händer någonting igen. Men att varje land har fortfarande rätt att bestämma helt och hållet hur man ska hantera detta. Men på Epoch Times så står det att det här nollutkastet till överenskommelsen fastställer att det fortfarande kommer finnas en nationell suveränitet, alltså självbestämmande i landet, men inom vissa gränser. Det är vad det står här. Stater har i enlighet med FN:s stadgar och principer om internationell lag den suveräna rätten att avgöra och hantera sitt tillvägagångssätt för folkhälsa, säger utkastet, förutsatt att aktiviteter inom deras jurisdiktion eller kontroll inte orsakar skada på deras befolkning och andra länder. Så till exempel när vi inte hade ett tvång på vissa saker i Sverige, så skulle detta nollutkast innebära att man då bestämmer att det visst orsakar skada. De kan säga att vad som helst orsakar skada. Och då försvinner vår suveränitet. Då har vi gått med i detta och skrivit på. Och då har vi WHO som säger att nej, men ni måste följa detta. Vi har skrivit på det här avtalet. Och det här orsakar någonting negativt för er folkhälsa. Så ni måste följa dessa saker. Så vad är den suveräniteten i så fall? Den här överenskommelsen pratar om mänskliga rättigheter också. Och säger att mänskliga rättigheter är viktiga. Och att personer som lever under begränsningar av rörelsefrihet, såsom till exempel karantän, isolering, lockdowns, ska ha tillräckligt med tillgång till medicin och sjukvård och andra nödvändigheter och rättigheter. Att man ens sätter rättigheter inom detta är ju bara provocerande. Överenskommelsen presenterar mänskliga rättigheter som hälsojämlikhet, det vill säga att de bestämmer precis vad som ska hända, likadant för alla. Genom beslutsamma åtgärder för sociala, miljömässiga, kulturella, politiska och ekonomiska bestämmande faktorer för hälsa. Och de nämner här att Österrike, så här som det gick till i Österrike, det var likadant för alla. De gick så långt som att de tvingade folk att ta covid-vaccin. Det blev alltså kriminellt och innebar böter om du inte tog covid-vaccinet. Inom USA krävde platser som New York City vaccinpass för tillträde till allmänna utrymmen. Det gjorde man också i Sverige på vissa sätt. Och det blev då såklart uppdelat. Människor blev uppdelade i vaccinerade och ovaccinerade. Och det här nollutkastet säger då att alla ska behandlas lika och det är mänskliga rättigheter och människor ska inte delas upp på det här sättet. Så därför måste alla ta vaccinet om de säger att det ska vara så. Går vi till WHOs egna sida som handlar om detta. Här handlar det om att länderna ska mötas i 3 dagar för att komma överens om nästa steg mot ett historiskt rättsligt instrument för att skydda världen från framtida pandemier. Skydda var det, ja. Det här skrevs 7 december 2022. Under diskussioner kräver medlemsstaterna en global överenskommelse som tar hänsyn till rättvisa, främjar beredskap, säkerställer solidaritet och respekterar suveräniteten. Yes. Och allt det här låter jättebra, men hur de har förvrängt det är en helt annan sak. Retorik. Hur man säger saker är viktigare än vad man säger. Den här nollversionen då av pandemiavtalet ska vara redo för förhandlingar av medlemsstaterna från och med februari 2023. Så det är detta som menas med nu på måndag 2023 när mötet startar, att det är från och med det datumet som man börjar förhandla om detta. Så det är ingenting som går i lås det datumet. Medlemsstaterna i Världshälsoorganisationen kom idag överens om att utveckla det första utkastet av ett juridiskt bindande avtal utformat för att skydda världen från framtida pandemier.
Denna nollversion av pandemiavtalet, rotat i WHOs konstitution, kommer att diskuteras av medlemsstaterna i februari 2023. Så man bestämde detta förra året, 7 februari, bestämde man att det här mötet skulle ske nu på måndag. Dagens överenskommelse av Intergovernmental Negotiating Body, INB, som består av WHOs 194 medlemsländer, var en milstolpe i den globala processen att lära sig av covid-19-pandemin. Den pandemin som de har planerat och haft övningar för innan viruset släpptes ut. Så att de sen kan säga att det här sköttes ju jättedåligt och vi hade ingen beredskap eller någonting. Så nu måste vi skapa ett globalt avtal för att vi ska kunna hantera det här på det sätt som vi vill världen över. Det finns inget alls som tyder på en one world government. Inte alls. Det är bara konspirationsteorier. Inget tyder alls på att man vill centralisera, globalisera och göra allting till en one world government deal. Inga tecken. INB kom idag överens om att INBs byrå kommer att utveckla nollversionen av pandemiavtalet för att inleda förhandlingar vid det 4:e INB-mötet som är planerat att börja 27 februari 2023. Det är alltså ett 4:e möte som sker kring det här. Länder har levererat ett tydligt budskap om att världen måste vara bättre förberedd, samordnad och stöttad för att skydda alla människor överallt från en upprepning av covid-19. Och det här är alltså från WHOs egna sida. Så den här nollversionen, den här zero draft som man pratar om, vad fasen är det? Så här ser det ut. Det här är det som de ska diskutera på måndag och 3 dagar framåt. Låt oss öppna upp den här lite till. Här ser vi, det är den här som heter Zero Draft of the WHOCA+. Det här är nollversionen. Överenskommelse, och om man scrollar ner här så kan man se vad det är de ska göra på det här mötet. Och det som jag nämnde tidigare, att de ska bestämma definitionerna av olika saker. Här är i kapitel 1, artikel 1, definitioner och termer. Så i denna draft så ska man alltså diskutera vad saker ska betyda och vad de ska innebära. Så när man pratar om patogener med pandemisk potential så kommer det att betyda och så vidare. One Health Approach, vad kommer det att betyda? One Health Surveillance och så vidare och så vidare. Här har de flera ord. Infodemic. Jag kan bara gissa att det handlar om information kring pandemi. Vad kommer det betyda? Allting annat desinformation och missinformation om det inte är bestämt av det här nollutkastet. Vad är interpandemic? Och så vidare. Recovery. Det är intressant. Recovery, vad betyder recovery? När anser man att vi är i recovery? Och när man inte? Och hur länge ligger det här mandatet kvar då? Ifall det skulle utlysas en ny pandemi. Så det vi läste om tidigare i artikeln Epoch Times om att länderna ska ha suveränitet med vissa regler och med vissa undantag. Jag letade upp det för att se om det stämmer. Jag vill alltid veta källan till allting. Så här står det i kapitel 2, artikel 4. Där står det att hela det här nollversionen guidas av rättigheter och visioner och principer och jämlikhet. Medlemsländerna har suverän rätt att bestämma och hantera sin approach till det här.
med hur de ska hantera och med sina hälsosystem och så vidare. Med den regeln att dessa aktiviteter inom sin jurisdiktion att kontrollera de här sakerna inte orsakar någon skada eller folkhälsorisker för sina egna medborgare eller andra länder. Men om de utlyser en pandemi och man har bestämt att alla som inte är vaccinerade utgör en hälsofara, vad är den suveräniteten nu då? Den finns ju inte. Så det här betyder egentligen absolut ingenting. Det här betyder att det helt och hållet försvinner rättigheter från dig som person att välja vad du ska göra med din kropp. Det är bara att gå in och läsa den här. Medlemsstaterna har ett ansvar för att stärka och underhålla sina hälsosystem. Och det är enligt vad de bestämmer här. Så allting som står i denna, när medlemsländerna skriver under på detta och detta gäller, då kan ingen i Sverige komma och säga att men jag tycker inte det här funkar utan vi får ta och rösta om det. Utan det här är redan bestämt förbi alla andra. I kapitel 3, artikel 7, så står det tillgång till teknologi. Jag ska inte läsa mycket av detta så att jag föreslår att du öppnar upp dokumentet själv sen. Du behöver inte se texten här, den finns i själva länken. Alla mina länkar finns alltid nedan i beskrivningen. Tillgång till teknologi och produktion och så vidare. Dessa medlemsländer ska bestämma hur pandemirelaterade produkter ska distribueras, såsom vacciner och hur det fördelas och säljs och geografiskt då skickas ut. Så tillgång till alla. I det fall det startar en ny pandemi så ska alla medlemsländer ta en lämplig approach till att snabbt skala upp tillverkningen av pandemirelaterade produkter såsom vacciner och så vidare. Om vi går till våra svenska folkhälsomyndigheter så ska vi bekanta oss med någonting som heter IHR, Internationella hälsoreglementet. Det är någonting som har funnits på plats sedan 2005. Det är ett legalt bindande ramverk för medlemsländerna i WHO. Och syftet är att förebygga, förhindra och hantera gränsöverskridande hälsohot med minsta möjliga påverkan på internationell handel och trafik. Så IHR är någonting som har detta ansvar för Sveriges del. IHR bygger på ett nationellt och internationellt samarbete för att så tidigt som möjligt upptäcka och begränsa spridningen av smittsamma sjukdomar och ämnen som kan utgöra ett internationellt hot mot människors hälsa, både inom Sverige och över gränserna till andra länder. Det innefattar kemiska, biologiska, radionukleära hot och så vidare. Hälsohot, miljöhot, bla bla bla. Så den här hälsohotsförordningen står det om att även inom EU samverkar medlemsstaterna för att förebygga, förhindra och hantera spridning av gränsöverskridande hälsohot. Det kan röra sig om biologiska, kemiska, miljömässiga och sedan tidigare okända hälsohot. Den här förordningen trädde i kraft i december 2022 och ger ett starkare mandat för samordning på EU-nivå. Starkare samarbete mellan WHO och EU-länder och Sverige. Det här är också någonting jag har pratat om när det gäller sexualundervisningen i skolan för små barn. Därför det här faller inom hälsa, sexuell hälsa och så vidare. Givetvis står det ingenting om detta i massmedia ännu. Det här är någonting vi har fått leta upp på YouTube och Epoch Times och andra alternativ media. Men som du ser, det står här, det är officiella dokument. Det står på WHOs egen sida. Det står på de har delat sin pdf med vad de ska gå igenom i dessa medlemsländer. Men utan massmedia hittar man inte till de här sakerna om man inte vet vad man ska leta efter. Vilket är meningen. Men det som har dykt upp efter att den här Epoch Times-artikeln släpptes är en fact check
Yes, såklart att det är en fact check. Här säger de att det här självklart inte stämmer. Du ser ju den här seriösa, schyssta sidan här. Den är så falsk så att den är helt röd, ser du. Ingenting av detta stämmer, trots att vi har tittat i de officiella dokumenten. Här är psykopaten Tedros. Och det står att den här utkastet inte kommer att ersätta USAs egna suveränitet. Det här säger de att det är för att det står det i det här dokumentet. Det står också under vilka villkor det här gäller. Men det är ingenting som står i fact-checken, såklart. Retorik. Man måste lyssna noga, läsa noga och vara riktigt försiktig med att se hur de vrider och vänder på orden. Det är en härskarteknik. En härskarteknik som många människor och många medier använder för att förvilla. Här har de fact-checkat Epoch Times och några stycken sociala medier-poster kring detta. Men nu har du ju själv sett de officiella dokumenten, så det är bara upp till dig att avgöra. Kolla på fact-check-artikeln också. Jag säger alltid att man ska kolla på alla källor. Låt oss ta en titt på WHO och alla organ som de får sina pengar ifrån. Här har vi Funding Bill and Melinda Gates Foundation. Hur finansieras vi? Bill and Melinda Gates Foundation 100%. Har vi av deras 100% som de finansierar, så kan man dra musen här över. Så ser man var de här pengarna går och hur det är fördelat. Och så kan man scrolla upp och se olika sorters contributors. Bloomberg Familje Foundation. Alltså de som äger en stor del av massmedia alltså. Och då kan du enkelt se vilka som lägger in pengar för att styra din hälsa och för att få en global styrning av hälsa. Och jag säger hälsa för att det kallas hälsa, men det här har ingenting med hälsa att göra. Det här handlar bara om kontroll. Så vi kommer till den mest spännande biten. Vad kan man göra? Nere i beskrivningen kommer jag att lägga nummer och länkar och telefonnummer, så att nummer och länkar och mejladress, så att du kan kontakta dessa människor. Nu när vi vet att det är ingenting som kommer att hända i form av regelförändringar den 27 februari. Det är vad vi ser här. Sen finns det människor som säger att det kommer att ske. Och jag säger som vanligt, ta reda på det själv. Du kan ringa, fråga, se om det är någonting som händer. Men allting pekar på att det som händer på måndag är att de ska börja prata om denna nollversion av den här planen. Och att den här planen förväntas vara färdig maj 2024. Notera att det har redan varit 4 möten kring det här för att ha kommit fram till den här pdf-en som de ska prata om. Så den måste ha utarbetats fram. De har haft möten kring detta för att utarbeta det här. Och nu börjar de här mötena för att komma överens om alla regler och termer och begrepp och vad allt det här ska innebära. Sen när de har arbetat färdigt det här dokumentet, då är det dags att signera, och det är vad jag uppfattar kommer ske i maj 2024. Det skadar givetvis inte att kontakta och ta reda på det här, för att hade det varit att allting slår över på måndag, då hade vi haft jättestora problem. Sen om det händer i alla fall och vi helt och hållet hålls borta från detta och och vi inte får ta del av något av det här och det hålls hemligt, det kan jag såklart inte svara för. Jag går bara dit informationen leder mig, och det här är vad den officiella informationen säger. Jag tror att de nu lägger grunderna för detta, men jag tror givetvis också att det här är mycket mer långt gånget än vi har fått veta, för att det här
uppenbara sig från ingenstans. Så att de här mötena har ju skett. Vi har inte fått höra om det här tidigare och vi får fortfarande inte höra om detta i massmedia och i mainstream-media. Om vi nu anser att vi har till maj nästa år på oss, då är det ändå bråttom. För att det här är någonting som diskuteras på global nivå, och för att vi ska kunna göra någonting som påverkar detta måste vi vara extremt många människor. Extremt ihärdiga och extremt många människor. Så vad jag föreslår är att som vanligt att vi organiserar oss. Att vi skickar professionella, respektfulla mejl till de här människorna som har någon form av insyn i det här. Sen om inte den här Anna eller Jessica eller de här personerna har någon form av tyngd i sina ord, så är det en helt annan, de har insyn i detta, och tanken är inte att skälla på dem eller göra sig ovän med dem. Tanken är att ställa frågor så att vi som medborgare får veta vad det är som pågår. Så vi ska ställa de här frågorna, och det som vi framförallt vill visa är att vi är intresserade av det här. Att vi inte kommer att tillåta att det skapas några konstiga lagar från människor som inte är folkvalda, som vi inte har valt eller ens vet vilka de är. Så det här måste upp till ytan. Vi måste få massmedia och mainstream-media och politiker att prata om det här. Att det är någonting som pågår just nu. För att där existerar inte de flesta människors värld. Där är vi som redan är insatta som har luskat fram det här. Ställ frågor. Det kommer att utarbetas mejlmall som vi kan använda. Och vi kommer organisera oss kring det här. Så det blir ännu ett engagemang som jag kommer gå in i. Och det gör jag med nöje för att det här är så himla viktigt. Där vi faktiskt kan göra saker på riktigt i verkliga livet och skapa skillnad. Nere i beskrivningen finns alltid mina länkar och källor, och där kommer du också hitta kontaktuppgifter till de här personerna och också de videor som jag har sett idag gällande det här och som berättar mer. Och, vi ses nästa gång helt enkelt. Prenumerera och gilla. Tack så jättemycket för allt stöd och ha det fint!